Ja, vi ska börja med att få lyssna till riksdagsledamoten från finska riksdagen och tidigare ministern Päivi Räsänen, som under de senaste åren har utsatts för en mycket unik rättsprocess. Där hon har delat med sig av bibelord på sociala medier och åtalats för detta av den finska staten. Och det är en process som har stor bärighet på relationen mellan samhälle och kyrka idag och hur den kommer att formas i framtiden. Jag kommer att gå över till engelska för att underlätta för Päivi. Hon kommer att hålla sitt föredrag på svenska. Och sedan kommer jag att ställa frågor på engelska och försöka att översätta den frågan till svenska också så att ni ska kunna hänga med. Och jag kommer också försöka att sammanfatta hennes svar på frågan. So with that, I want to welcome Ms. Päivi Räsänen to the stage. Finnish Parliament member and former minister of the government. And you are here to tell us about the last couple of years and what you have been subjected to. The floor is yours. Does this work now? Let's see. Does this work? Okay, now. Yes, thank you so much. Kära vänner, det är en stor glädje att vara här med er och fira med er den 100-åriga kyrkliga förbundet. Och jag gratulerar och önskar Guds välsignelse även i framtiden. Har någon ockuperat Finland? Den här frågan ställdes i juni 2019 av mitt 6-åriga barnbarn när han såg en enorm regnbågsflagga i vår hemstad. Den största vi har haft i Finland. Och han fortsatte och sa det att denna flagga kan ju inte vara svensk eftersom han känner igen den. Samtidigt deklarerade majoritetskyrkan i vårt land, den finsk evangelisk-lutherska kyrkan, officiellt sitt stöd för Pride. Och det var varit riksdagsledamot sedan 1995. Och under hela min karriär i Finlands riksdag har jag varit öppen med min kristna tro, men de senaste åren har varit överraskande. Hela den här processen började 2019 när jag frågade ledningen för min kyrka på Twitter hur vi kunde sponsra Helsingfors Pride-parad och därmed lyfta fram någonting som en stolthet, som en pride, som Bibeln kallar synd och skam. Och jag bifogade en bild av några verser ur Romarbrevet. Jag var djupt orolig för att kyrkan skulle undervisa mot sin egen bekännelse och att detta skulle undergräva människors tillit till Guds ord och leda särskilt unga kristna vilse. Frågan skulle då inte längre bara handla om äktenskapet utan också om frälsning. Som ett resultat ställdes jag inför totalt 13 timmars polisförhör om mina religiösa åsikter. Situationen kändes absurd och overklig. Några år tidigare hade jag som inrikesminister i Finland varit ansvarig för polisen och nu satt jag på polisstationen och förhördes med Bibeln på bordet och frågorna handlade främst om Bibeln och dess tolkning.
Jag åtalades också för en kyrklig pamflett, titel till man och kvinna skapade han dem, som jag hade skrivit inom ämnet äktenskap och sexualitet för nästan 20 år sedan. Slutligen åtalades jag för ett kort utdrag från en timmeslång radiodiskussion om teologi, sexualetik och politik från 2019. Och biskop Johanna Pohjola åtalades tillsammans med mig för att ha publicerat den här broschyren för sin kyrkoförsamling för nästan 2 decennier sedan. Åtalspunkterna hör till den del av strafflagen som heter om krigsförbrytelser och brott mot mänskligheten i den finska lagen. Och de har ett potentiellt maximistraff på 2 års fängelse, även om åklagarsidan i mitt fall inte har begärt detta, utan snarare att mina publikationer censureras och att jag betalar tusentals euro i böter. Tack och lov friades vi helt från alla åtalspunkter i mars 2022 vid Helsingfors tingsrätt. Yttrandefrihet och demokrati vann den dagen. Ändå överklagade myndigheterna det enhälliga beslutet och drog mig tillbaka till domstolen. För drygt en månad var detta fallet uppe i Helsingfors hovrätt. Jag är glad att jag fick tillfälle att påpeka några av de falska påståenden som åklagaren hade gjort om mina åsikter. Gång på gång anklagade åklagaren mig falskligen för att jag har påstått att Gud inte skapade hbtq-personer eller att jag ansåg dem underlägsna. Att detta har presenterats som min åsikt har gjort mig ledsen och förolämpad, och jag beklagar att detta felaktiga uttalande har spridit sig även till internationella medier. Sammanfattningsvis konstaterade åklagaren att alla kan tro vad de vill och erkände att det är tillåtet att citera Bibeln, men hävdade att yttrandefriheten bör begränsas i det yttre uttrycket av religion. Och det är därför vi hävdar att publicering av min tro är kriminellt. Åklagaren betonar också att det viktiga inte är om mina uttalanden är sanna eller inte, utan om de är kränkande. Jag stötte på samma typ av begränsad förståelse för religionsfrihet när jag var minister med ansvar också för kyrkliga frågor och hade en diskussion med den kinesiska ministern med ansvar för religiösa frågor. Han sa att i Kina kan du tro vad du vill innerst inne, men det är nödvändigt att begränsa friheten att uttrycka sin tro om det ökar spänningarna i samhället. Och nu är det också i Finland i samma åsikter. Domstolen kommer att meddela sitt avgörande i slutet av november. Då får vi veta om det i dagens Finland anses vara brottsligt att uttrycka kristna tro. Om så är fallet kan vem som helst som citerar eller predikar från Bibeln eller till och med publicerar material om dessa läror i mitt land åtalas. I Freedom Houses undersökning World Freedom Index toppar Finland listorna som det friaste landet i världen. Och det är paradoxalt att jag, i ett land som rankas så bra i dessa utvärderingar,
och som har ett gott rykte när det gäller yttrandefrihet internationellt och har långa historiska rötter i den lutherska bekännelsen, har blivit straffrättsligt anklagad för att ha uttryckt mina djupt rotade övertygelser som bygger på klassisk kristendom. Det betyder att detsamma är möjligt i alla länder. Den största religiösa gruppen i Finland är den evangelisk-lutherska kyrkan och nästan 70% av finländarna tillhör kyrkan. Men på drygt 30 år har finländarnas tro på grundläggande kristna doktriner och övertygelser dramatiskt kollapsat. Även om vår kyrka fortfarande är en majoritetskyrka omfamnas inte längre de grundläggande doktriner och övertygelser som är väsentliga för den kristna tron av majoriteten. Även kyrkorna har intagit en mycket liberal hållning gentemot kristendomen och okritiskt stöttat hbtq-aktivism. De ståndpunkter som jag anklagas för avviker inte från den klassiska kristendomen och min syn på äktenskapen avviker inte heller från den evangelisk-lutherska kyrkans officiella praxis. Jag har upprepande gånger betonat att alla människor är skapade till Guds avbild och har lika värde och mänskliga rättigheter. Finlands straffrättsliga system och lagar om uppvigling liknar dem i de flesta andra länder i Europa. Alla europeiska länder har vaga lagar om hets mot folkgrupp som med rätt åklagare skulle kunna beväpnas mot praktiskt taget mot alla former av tal. De flesta europeiska länder strävar aktivt efter mer censur. Europeiska unionen själv driver på hårt för att göra hets mot folkgrupp till ett EU-brott. För att gå hand i hand med sådana avskyvärda handlingar som terrorism, människohandel och organiserad brottslighet. Det är märkligt att vi har kommit så långt i Finland. Numera är det politiskt inkorrekt att säga något negativt om till exempel genderideologi. Det är särskilt kristna som försöker tystas i våra samhällen. Till exempel har vi i Finland haft ett fall där en imam, muslimsk imam, var i TV efter att ha tillfrågats om vad samhället ska göra med de homosexuella paren, och imamen sa att de borde stenas enligt sharia-lagen. Det fanns också brottsanmälningar mot den imamen, men den samma riksåklagaren beslutade att inte åtala honom. Offentligt har riksåklagaren sagt att även om Räsänen dömdes betyder det inte att biblarna ska tas bort från biblioteken. Du kan ännu hänvisa till Bibeln, Koranen eller Mein Kampf, eftersom det är inte förbjudet att diskutera om historiska texter. Men det väsentliga är om du håller med om innehållet. Och detta är ett absurt uttalande. Det är viktigt för oss kristna att kunna hålla med Bibeln. Åklagaren har riktat in sig på kristendomens kärndoktrin. Hon har hävdat att mina åsikter representerar en lära som hon sammanfattade som älska syndaren men hata synden. Och denna doktrin betraktade hon som förolämpande och förtalande
eftersom man enligt henne inte kan skilja mellan personens identitet och hans eller hennes handling. Om du fördömer handlingen fördömer du också människan och betraktar honom eller henne som underlägsen. Och detta är absurt uttalande. Det strider mot den kristna människosynen och sunt förnuft. Gud har skapat alla människor som sin egen avbild och vi har alla lika värde, men vi är alla också syndare. Ingens människovärde minskar på grund av synden. Så älskade Gud alla människor att han gav sin enda son att dö på korset för att lida det straff som tillhörde oss på grund av våra synder. Denna 4-åriga process har i praktiken inskränkt trosfriheten och yttrandefriheten genom att skapa självcensur. Så i grund och botten har dessa försök haft en mycket negativ effekt på vårt samhälle. Tyvärr har många ungdomar berättat för mig att de är rädda för att bli stämplade som bibeltroende kristna och att det kommer att hindra deras karriär och sociala acceptans. Och det verkar som om jag görs till ett exempel på vad som kan hända om du säger ifrån. När de försöker censurera en politiker med en offentlig plattform är det ingen tvekan om att många som ser detta väljer att hålla tyst om sin tro. Men vi har fortfarande ett mycket starkt stöd för yttrande- och religionsfrihet inskrivet i vår grundlag och i internationella konventioner. Men cancelkulturen ökar i våra samhällen. Denna idé som handlar om att stöta ut en person från sociala medier eller professionella kretsar baserat på hans eller hennes tro eller övertygelse. Den allmänna atmosfären mot kristendomen och konservativa värderingar blir allt mer fientlig i Europa. Brytningen med den kristna världsbilden är synlig oavsett om vi tänker på skyddet av livet i dess början eller slut, eller försvaret för äktenskapet som en förening mellan man och hustru. Kampen mellan värderingar utkämpas till stor del med språket genom att man fyller begrepp som kärlek, frihet, jämlikhet och till och med regnbåge med ny mening. Barnets välmående, mänsklig värdighet, uppskattningen för mänskliga rättigheter och grunden för vår civilisation har sina rötter i den kristna människosynen. Det finns absolut ingen anledning att dölja vår tro. Kristendomen är en sann skatt. Den lag enligt vilken jag har åtalats var i själva verket avsedd att förhindra yttranden som kan leda till etniskt våld eller till och med folkmord. Och jag satt i parlamentet och godkände det här lagen bildades. Och nu används lagen för att åtala mitt tal. Men ett ännu farligare problem är möjligheten att censureras. En order att ta bort uppdateringar på sociala medier eller ett förbud mot inlägg. Om vi nu inte använder vår rätt att tala fritt kommer utrymmet att använda våra rättigheter så småningom att bli ännu mindre. Jag är beredd att försvara yttrande- och religionsfriheten på alla nödvändiga nivåer av rättvisa, till och med inför Europeiska domstolen för de mänskliga rättigheterna. Domstolens beslut kommer att bli en viktig prejudikat för att påverka lagstiftningen i Europa i framtiden. Och jag hoppas att mitt fall kommer att skapa ett positivt
prejudikat för framtiden när det gäller yttrandefrihet. Och jag vill uppmuntra er alla att frimodigt använda era grundläggande rättigheter och friheter offentligt. Martin Luther behandlade frågan om trons konsekvenser träffande. Om du tror, talar du. Om du talar, måste du lida. För tro, bekännelse och kors hör ihop och är en del av en sann kristen. Den här tiden utmanar oss att ha ett djupt engagement för Bibeln. Trust on the Bible. Det är viktigt att kristna har frihet att undervisa och tala om Guds heliga ord också i de tider då kristendomen och de värderingar som härrör från den går mot strömmen. Och det är bra att undersöka och vara medveten om vilka värden som vid varje given tidpunkt strider mot Guds ord. För allt för lätt går vi bara med strömmen. Och den kristna kyrkan har alltid tvingats leva tvärt emot tidsandan på ett eller annat sätt. Och det har också blivit många att berätta vad lösningen på syndens problem i Guds ord är. Och jag har blivit så uppmuntrad av de tusentals meddelanden jag har fått från Finland och utomlands där människor har berättat hur genom mitt fall har uppmuntrat dem att be och lita på Guds ord. Och jag litar på att hela processen ligger i Guds händer och att allt detta har ett syfte. Och jag ber att den här processen fortfarande ska öppna möjligheter att vittna om Jesus och evangeliets budskap offentligt. Så jag önskar er alla frimodighet och välsignelse. Så tack för er uppmärksamhet. I think it's clear that you have one or two supporters here today. When someone from the outside takes a look at this process and the way the prosecutor has acted with showing a very vague grip of Christianity and Christian doctrine, putting words in your mouth and trying to almost deliberately misunderstand the Christian message, but yet feel so confident and entitled to drive this process forward. You mentioned the imam that wasn't prosecuted. And there's obviously the state doesn't seem to have the same sense of ownership of that person as they do towards you. To me, that seems to be there's a very big difference here between what society thinks Christianity should be and what the actual relationship is, because the relationship seems to be very much between strangers. Do you think that this process can shed light on this apparent divide and show people, both Christians and secular in Finland and other parts of the world, just how many have become strangers to Christianity? Yes, thank you.
First, I have to say that I'm sorry that my Swedish is not so good that I can answer in Swedish, but I answer in English, and perhaps you can translate something in Swedish. So, really, this process has been very absurd, and I think that this has been quite important also to Finnish Christians to show that what is really going on in our society. And it has shown that in our society, the knowledge of Christian doctrine, what is it about in the Bible, what is the core message of the Bible, the Finnish people do not know anymore what is it about. And for example, the concept of sin, the prosecutor used hours and hours in court, in the trial, to attack against this concept, because she thought that it is something that you think that people are inferior if you talk about the concept of sin. And I think that this has been important for Christians, that we need more and more to teach about Christianity. If you go to the streets of Helsingfors and ask the people that what is the core message of the Bible, they could perhaps say that it is that love your neighbor. But the core message that Jesus has died for our sins, that we all are sinners and we are in need of grace, people do not know anymore it. And the prosecutor, the main prosecutor who was in trial, she is very interested in theology. She has written articles about theology, and she has, for example, she has said that the church should begin to marry same-sex couples and so on. But she stands on very liberal and progressive theology. So, I don't know if I answered your question. I think you did. So, we want to thank you very much. We don't get to choose our battles, and we don't get to choose our fighters, but to me it seems like you are very well equipped for the fight that has been thrown upon you. So we wish you all the best, and we hope for a positive result in November. And I think and we will bring our minds together and analyze what kind of consequences that has for the future of Christianity in society. So thank you very much. Thank you so much. Thank you. Jag ska ta en snabb sammanfattning här av frågan och svaret. Jag frågade om, i processen så framgår det väldigt tydligt att åklagaren har en lös förståelse av vad kristendom är, samtidigt som åklagaren ser sig som har väldigt stort anspråk på kristendomen och ett självförtroende att kunna driva den här processen mot någon som omfattar centrala kristna lärare. Och då undrade frågan jag ställde då var, tror du att den här processen kan avslöja situationen, hur stort avståndet har blivit mellan kristendom och samhälle i Finland, där man tror att man fortfarande vet och förstår vad kristendomen är, men i själva verket inte alls har det. Man klarar inte av att liksom greppa grundläggande koncept som synd och förlåtelse. Och Päivi svarade här, your answers, att rättsprocessen verkligen har varit absurd. Men också betytt väldigt mycket för kristna i Finland som ett vittnesbörd. Och att många, hon har märkt att
människor på gator och torg inte vet vad Bibeln lär längre. Man har ingen relation till Bibeln. Åklagaren la flera timmar på att försöka förstå alltså ni kan tänka i en rättssal, ställer frågor efter fråga om vad synd är för något och försöka förstå det begreppet. Och Päivi avslutar med att säga att vi måste se till att lära ut alltså att människor ute i samhället förstår vad Bibeln går ut på, och att det är ett Kristusbudskap som är i centrum för det hela, inte olika missförstånd om ovillkorlig kärlek eller vad det kan vara, utan att det är Kristus som är i centrum. Hon avslutar också med att notera att åklagaren har tidigare skrivit många artiklar om kyrkan och om vad den borde göra och inte och sådär. Så där finns också det skulle kunna vara en bibel.